Så, då ska vi undersöka den här funktionen. Och det jag ska göra i A, det är att rita och förklara det här utseendet som grafen har. Och jag tänkte börja med att förenkla den här algebraiskt och se hur jag kan förklara det här utseendet då. Så jag tar och skriver lika med här. Och så sen så tittar jag här på täljaren. Så ser jag att det här kan jag faktiskt ta och faktorisera med hjälp av konjugatregeln. För 4x upphöjt till 2 minus 9, det är detsamma som 2x plus 3. 2x minus 3 delat med 2x plus 3 lika med. Och då ser jag här att 2x plus 3 och 2x plus 3 här går att förenkla bort. Så kvar får jag alltså 2x minus 3. Så det här då, y lika med 2x minus 3, det beskriver alltså en rät linje som går genom y-axeln vid minus 3 och har lutningen 2. Så då ska vi se om det här stämmer när jag ritar det här. Jag trycker på graf, så trycker jag enter där. Och så sätter jag in täljaren och nämner den precis som den står. Parentes 4x i kvadrat minus 9 delat med parentes 2x plus 3. Sådär. Så nu ser jag och kontrollerar så att jag har skrivit rätt. Japp. Och så sen så trycker jag shift och v window. Och ser att jag ritar från minus 10 till 10 och y från minus 10 till 10. Det ser ok ut. Så då ritar jag min linje. Och då ser jag, det är en rät linje som har ett m-värde som är minus 3 och som har lutningen 2. Det verkar stämma. Jag skulle kunna zooma in om det här för att se om det här stämmer. Vi gör en gång till. Vi zoomar in. Vi kan ställa oss lite grann mer hitåt och zooma. Så ser vi det att, ja, det verkar ju vara så att m-värdet minus 3 och lutningen 2. Ja, det stämmer. Det jag ska göra sen då, det är att avläs med räknaren y-värdet då x är lika med 1,5. Så jag ska alltså beräkna y minus 1,5. Och sätter jag in 1,5 istället för x här, då kommer jag att få ett värde. Men om jag skulle sätta in x-värdet här, skulle jag fortfarande få något värde. Jag ska först ta och zooma ut här. Vi tar zooma standard här. Så där. Och så sen så frågar jag efter värdet för den här funktionen vid x lika med 1,5. G-solv. Och så sen så tar jag och tittar på följande. Oj. Jag tar att beräkna y-värdet. Och då frågar jag efter x-värdet, minus 1,5. Och så trycker jag execute här. Och då får jag error. Och varför får jag nu error? När jag förenklade så såg det ut att gå. Men vad är det som gör här att det inte fungerar? Jo, om jag sätter in minus 1,5 här i nämnaren så blir nämnaren 0. Så om jag kan göra det, jag sätter y minus 1,5. Det blir då 4 multiplicerat med minus 1,5 kvadrat minus 9. Sen får jag 2 multiplicerat med minus 1,5 plus 3. Det där är ju detsamma som minus 3. Och minus 3 plus 3 gör att det här blir lika med 0. Så jag har alltså 4 multiplicerat med 1,5 i kvadrat minus 9 genom 0. Och det här går ej att beräkna. Sådär. Så det är anledningen till varför det blir knas. Nu ska vi se om miniräknaren verkligen ritar en linje hela vägen här. Jag tar och zoomar in. Väljer F3 och så ska vi zooma någonstans här nere. Sådär, jag zoomar in.
Så zoomar jag in en gång till. Zooma in. Sådär. Nu ska vi se. Zooma in lite för mycket kanske. Vi ska ändra den här utseendet på den här. Vi ändrar från minus 1. Vi kan ta från minus 2 till minus 1. Och så sen tar vi x, y-värdet från minus 7 till 0. Sådär. Så sen så ritar vi. Ja, miniräknaren ser ju ut att rita här en heldragen linje. Egentligen så borde miniräknaren göra ett litet uppehåll, ett litet hopp där när x är lika med minus 1,5 eftersom att den här funktionen inte är definierad. Men anledningen till att miniräknaren gör på det här sättet, det är att den har vissa begränsningar i hur den ritar upp linjer och grafer. Men den här biuppgiften, den går inte beräkna därför att den här kvoten inte är definierad för det x-värdet.